的菜，有时候是血肉块的菜。Come dire lei? Dico come dire quando non vedi? Seconda. Ok, mi sale in una. Della frente fa
Jag tar en lite raskare steg. Du tar ett stort kliv mot dumpen. Bakom overallen så har du en stolpe som är röd där uppe också. Så håll den närmast overallen, upp på runda och så kommer du på andra sidan overallen ner. Ja. Varsågod. Och så pratar du med hunden när det går och berömmer henne. Beröm hunden, gå med fram. Jätteduktigt. Vad kommer du här åt? Då går du samma promenad fram till stolpen. Lång koppel, låt henne nosa och titta om hon vill. Prata med henne. Kan du ha henne på andra sidan här så hon går mot... Ja, det är bra. Vi tar en promenad till. Kan du ha henne så hon går närmast grannet sen på tillbaka vägen. Okej.